Då har det faktiskt blivit dags att släppa in våra föreläsare. Det har vi Petter Haldén och Jan Hill. Ska vi se om Jan får på sin kamera också där. Ska vi se. Vi har haft lite strul på Jans sida där. Får du på kameran, Jan? Där, nu så. Där är jag. Så får vi upp det i bild också. Välkomna hit båda två. Tack så mycket. Tack. Då ska vi se. Petter, du är rådgivare inom biologisk mångfald på Jordbruksverket och har varit med och tagit fram den här rådgivningsmodulen. Och Jan, du är växtodlingsrådgivare på Länsstyrelsen i Västra Götalands län och har mycket erfarenhet av att jobba med rådgivning till lantbrukare inom växtodling bland annat. Om ni känner er redo så tycker jag att vi kör igång. Petter, du ska få börja och presentera. Ja. Ja, funkar det nu? Ser ni? Yes, ser bra ut. Ja, tack så mycket. Ja, då drar jag igång. Ska jag stänga ner den där bara så där. Ja, jag jobbar då framförallt med två saker. Dels är det projekt i mångfald på slätten som Jordbruksverket har, men också med den här nya grepparodinin då 17A, biologisk mångfald i åkerlandskapet. Och av flera skäl så hänger de här två projekten ihop. Och det gör de på många sätt. Och jag kommer att prata om vad vi vill uppnå med den här modulen, nya modulen då, 17A idag. Vad den innehåller och hur vi marknadsför den. I några län så är upphandlingen och den här rådgivningen klar redan. Och det kommer Janne Hill kommer att prata efter mig om hans erfarenhet av den här rådgivningen i Västra Götaland. Och jag skulle också vilja understryka att den här rådgivningen den handlar om biologisk mångfald på åkermark. Naturbetesmarker är jätteviktiga för biologisk mångfald, men de berörs inte av den här modulen. Naturbetesmarker uppmärksammar vi i andra sammanhang. Våra 16 miljömål de styr en stor del av myndigheternas arbete och miljömålet ett rikt odlingslandskap är mycket viktigt för mig och mina kollegor. Jag vilar lite i bilden så ni kan läsa en stund. Och även om det finns ljuspunkter för till exempel jordbruksfåglar så är den sammanlagda bedömningen att det här miljömålet, ett rikt odlingslandskap, inte kommer att nås. Det går dåligt för många av arterna i odlingslandskapet helt enkelt. Som det är nu så brukas slättbygden väldigt intensivt medan skogs- och mellanbygd brukas extensivt eller rent av inte alls. Och det här innebär att livsmiljöerna för arter som är knutna till jordbruket försämras eller rent av upphör att finnas. Det här är ju en väldigt generell bild, men det är vad jag hinner med att dra. Jag fortsätter så här. Varför har vi då en generellt negativ utveckling för biologisk mångfald på åkermark? Ja, en viktig orsak är att vi har förlorat väldigt mycket variation i våra slättbygder. Till vänster så ser ni en flygbild från cirka 1950 över Ultuna Engedons marker som är sydost om Uppsala här. Och det är ingen överraskning för er som varit med ett tag, men det är stora förändringar som har skett i landskapet sedan dess. Mängden av öppna diken och skiftesgränser i landskapet till vänster gav ju väldigt stora möjligheter för fåglar och insekter och andra organismer att hitta mat nära boplatserna. Vi kan förstås inte återskapa det här landskapet av väldigt många skäl. Men vi kan faktiskt försöka härma det på olika sätt och det är väl det som vi arbetar med i den här modulen. Till exempel ett sätt att härma det på kan vara den här åtgärden då som heter lärkrutor som jag tror att många av er känner till. Och när det kommer till åtgärder så arbetar vi i den här modulen då, så är det, utgår vi från fyra organismgrupper och det är samma som vi arbetar med i projektet Mångfald på slätten. Och det är pollinerande insekter, övriga nyttodjur, fåglar och fältvilt. Och centralt i den här modulen 17A är att åtgärderna som ska gynna biologisk mångfald på åkermark. Vi har formulerat drygt 30 åtgärder som bidrar till det här. De här åtgärderna spänner från stort till smått för att kunna passa ambitionsnivån hos så många lantbrukare som möjligt. Och alla behöver ju inte göra allt förstås, men alla kan göra något. Och det ni ser här då, det är en av sidorna i underlagsmaterialet som rådgivarna har som stöd för att genomföra rådgivningen. Och
ja, helt kort då om hur vi tänker att rådgivningen ska genomföras. Så kommer ju Janne Hill att fylla på med mer exempel efter mig. Men vi börjar den här rådgivningen med en rundvandring på gården där rådgivaren och lantbrukaren tittar på viktiga miljöer och diskuterar fritt kring möjliga åtgärder. Jag följer ett samtal vid köksbordet där man pratar om till exempel om hur biologisk mångfald och ekosystemtjänster förhåller sig till varandra. Vad lantbrukaren är mest angelägen om att gynna och vilka förutsättningar som gården har. Tillsammans så upprättar rådgivaren och lantbrukaren en åtgärdsplan med minst tre åtgärder som också förs in i ett rådgivningsdokument. Då ett vanligt rådgivningsbrev som ni säkert känner till. Tillsammans med en gårdsbeskrivning och lite annat. Hemma på kontoret sen då så för rådgivaren in några nyckeltal för gården i det administrativa systemet som vi har i Greppa då. Och efter en tid så görs också en uppföljande kontakt för att stämma av hur det går med åtgärderna. Något om hur vi marknadsför det här då, så vill vi göra det här förstås via Lantbrukspress och sociala medier när många länsstyrelser i alla fall har kommit igång med att upphandla den här rådgivningen. Och vi har varit med i flera sammanhang redan och berättat om den här rådgivningen, till exempel på de här regionala växtodlingskonferenserna i Uddevalla och i Växjö. Och en del annat också. Ja, den här annonsen som ni ser på den här bilden, det var ju med i Lantbruk här för några veckor sedan. Så mycket kanske såg. Jag också säga att vi hade den första rådgivarkursen hade vi här 18 oktober i höstas som var välbesökt. Det var drygt 50 deltagare på den. Alltså rådgivare som deltog i den. Och det är ett rätt så högt antal, vilket tyder på att intresset för den här rådgivningen är så stort. Då. Jag kan också tillägga att det är ungefär ett 20-tal rådgivningar som har genomförts sedan det här blev klart då i höstas. Ni kan också, ja, vill ni veta mer så kan jag rekommendera att titta på de röda sidorna på Greppa näringen där det, vi har rätt så mycket underlagsmaterial för den här modulen då, 17A. Och det var faktiskt det som jag tänkte att säga. Vad roligt att jag fick vara med och ni får gärna höra över till mig om ni vill veta mer om den här modulen eller ja, lokalt förstås i Janne Hill eller andra ute på länsstyrelsen. Men jag är modulansvarig för den här modulen så ni får gärna höra över till mig. Och då lämnar jag helt enkelt över ordet till Janne Hill som berättar hur den här rådgivningen har tagits emot ute på gårdarna. Ja, tack så mycket för det. Ögonblick som jag öppnar och presentation här. Kan ni se till om ni ser en delad skärm här? Det ser bra ut. Ja. Då ska jag ta vid och berätta lite av några erfarenheter som jag har fått efter att ha gjort den här rådgivningen. Och här står pilotrådgivning som vi har använt, Peter och jag. Och det kanske var för att jag gjorde den här, ja, bland de första i alla fall. Annars är den gjord så, de här rådgivningarna är vanliga, gjorda som vanliga rådgivningar inom Greppa näringen. Inlagda i administrativa systemet på sedvanligt sätt. Och min korta sammanfattning är att den här modulen är trevlig att jobba med. Den ger inspiration till åtgärder. Jag har mött motiverade lantbrukare och det är ju också en av nyckelfrågorna. Hur motiverar vi fler att göra åtgärder och i rätt områden då? Pilotrådgivning som sagt som jag utförde under sommaren och hösten 2021. Jag hade sån tur så att precis samtidigt som modulen blev klar och man kunde börja jobba med den så hade jag några fältvandringar med lantbrukare och passade på såklart att marknadsföra modulen och höra efter intresset. Och det var fem lantbrukare som räckte upp handen och ville ha besök. Det var flest mest ekologiska gårdar men även en konventionell gård. De ligger i mellanbygd och slättbygd i Skaraborg. Ingen direkt mitt ute på Varaslätten. En ligger i kanten på Varaslätten. Sen ligger en uppe i, på Valsbåslätten, norr om Skövde och sen mellan Skövde och Jo kan man säga.
De har lite varierande storlek från 90 hektar upp till 2600 hektar som de största. Allihopa har nötkreatur, 4 med mjölkproduktion och 3 med dikor, köttproduktion. Men det är bara på en av gårdarna som vallen är den dominerande grödan. De andra gårdarna har ettåriga grödor som dominerar. Stråsäd, åkerbönor, höstraps. Och de här var ju motiverade och intresserade och ville veta hur de skulle kunna göra åtgärder. Och förstod i någon mening betydelsen av läget för mångfalden och lantbrukets ansvar och möjligheter att vidta bra åtgärder. Och också att åtgärder skulle kunna vara bra för deras eget företag och för växtodlingen. Innan jag åkte ut på besöken så förberedde jag lantbrukarna genom att skicka ut den här broschyren Gynna mångfalden, som Peter delvis har visat innehållet ur i alla fall. Och bad lantbrukarna ögna igenom den och fundera över vilka av de här 4 ämnena eller organismgrupperna var de mest intresserade av. Blommande växter och pollinerande insekter, andra nyttodjur, fåglar och fältvilt. Och alla var intresserade av det här med blommande växter och pollinerande insekter. 2 var också intresserade av åtgärder för att gynna andra nyttodjur. Och 1 var särskilt intresserad av åtgärder för att gynna fågellivet, eller egentligen specifikt storskogen. Jag bad dem att de skulle ögna igenom de här listorna på olika åtgärder som finns i slutet på den här broschyren. Hörs det fortfarande på ett vettigt sätt? Absolut, ljudet låter bra. Hallå, hörs det? Hör du inte oss längre, Jan? Förlåt? Du hörs bra, men du kanske inte hör oss. Jo, jag hör dig nu. Ja, bra. Jag hade också varit på de flesta av de här gårdarna tidigare, både på enskild rådgivning och med fältvandringar. Så jag kände till dem ganska så bra. Jag gjorde inte mera eftersökningar av underlagsmaterial, letade efter hotade arter i artportalen eller liknande. Och det gjorde också att jag kände till dem ganska väl innan, gjorde väl också att jag vände lite på ordningen i rådgivningsbesöket här. Och vi började vid köksbordet med lite motivationsprat. Att sätta saker i rätt sammanhang, visa vilka positiva effekter som lantbruket kan åstadkomma och också vilket ansvar som lantbruket kan sägas ha för mångfalden. Det finns ju mycket motivationsmaterial, men jag nöjde mig med att prata om det i ganska liten omfattning. Jag har inte visat de bilder och bildspel som finns. Jag tycker i första hand att det här med motivationsarbetet bör man bedriva i grupp och i förväg före besöket. Sen fortsätter vi med att gå igenom vilka åtgärder de redan gör som förbättrar för mångfalden i åkerlandskapet. Och att jag spann vidare på det, att stödja de åtgärderna, se hur de åtgärderna kan förfinas något kanske, kan göras ytterligare något bättre eller göra mer av dem. Och sedan gick vi in på vilka nya åtgärder som är aktuella för dem med tanke på vad de vill åstadkomma och vilka möjligheter och resurser som de har. Och då började jag med de så kallade enklare åtgärderna som inte kräver så mycket tid, inte kräver så mycket investeringar. Och sen gick vi in därefter till de här lite mer svårare och dyrare åtgärderna. Som Peter sa så ska man ju fördjupa sig i minst 3 åtgärder på gården då och beskriva den lite noggrannare med hur det ska göras så nära och lite kring kostnader. Och det var inga svårigheter på någon av de här 5 gårdarna än att vi kom upp till 7-8 åtgärder som de ville jobba vidare med. Och vad är det som de ville göra då? Åtgärder som har fallit i god jord. De här 3 översta åtgärderna som det står en 5 före, det ville alltså alla 5 gårdarna göra. Att spara bärande träd och buskar och även sälj och även att plantera sälj. Det är sånt som alla ville göra eller fortsätta med.
Likaså att spara en vallstrimma vid ensilageskörden vid slotten. Något som alla ville göra, det var väl kanske inte många som hade gjort sen förut. Och att låta ogräs stå kvar bakom laggårdar och maskinhallar. Också något som alla var pigga på att göra. Fyra av de fem ville också placera ut handbalar på strategiska platser, eller fortsätta med det i något fall, och att så in ettåriga blomstrimmor ut med kanter eller på andra strategiska platser mitt i fält kanske. Det var en stor grupp alltså som ville göra detta. Och så många som tre ville göra lite mer avancerade, dyrare, svårare åtgärder. Dels förenklad skalbaggås och dels undersöka förutsättningar för att anlägga våtmark. Förenklad skalbaggås skulle jag kunna förklara lite kort. Det är, jag tänker mig att om man har en två- eller treårig slåttervall som har legat då och det är dags att plöja upp den och man ska så efter vallen kanske höstraps eller höststråsäd. Att man sparar en remsa av den här vallen bred som en tänkt skalbaggås, en plogbredd eller två plogbredder brett på en strategisk plats i fältet och låter vallgrödan finnas kvar där. Det här är ju gårdar som har ganska artrika, örtrika vallar med klöver, rödklöver, vitklöver, kanske lucern. Så om den här vallremsan får stå kvar i ytterligare 2-3 år så kommer det ju finnas ett inslag här med dels blommande växter och dels en fristad så som en skalbaggås för jordlöpare och andra predatorer på skadeinsekter till exempel. Det här med våtmark blev de nog själva förvånade. I alla fall en av dem som sa, när vi kom till den åtgärden så sa lantbrukaren, nej det finns ju ingen plats här där det skulle funka. Så tänkte hon inte mer än 5 sekunder tror jag och sa, men vänta nu, det skiftet är borta. Det finns ju en bra stor surhårda som vi kan så högst 2 år av 5. Den får vi ju titta vidare på. Så det kan finnas sådana åtgärder som man inte tror går att göra, men som är läge att undersöka i alla fall. Sen har vi ett antal åtgärder som någon tänker göra då, men inte så många på varje. Osprutade kantzoner, blommande örter i betesvall. Alltså det är när lantbrukaren ska plöja upp en betesfolla nästa gång och förnya den. Att man lägger in lite extra utsäde av en del, lite fler blommande örter än bara vitklöver eller möjligen kärringtand. För att få en artrikare betesvall. Lärkrutor, någon som vill göra. Fågelholkar och bibatteri, någon som vill sätta upp. Att så in så eller plantera mer blommande växter i gårdsmiljön. Och inte bara inne på tomten då, utan ute i kring laggårdar och annat också då. Och också en som vill göra en förbättring med mer fleråriga örter på skyddszoner och trädan. En gård som har avsevärda sträckor med skyddszoner mot vattendrag. Det handlar om flera kilometer sammantaget. Men de är i dagens läge helt dominerade av gräs. Men när det blir möjligt och tillåtet och dags att kunna förnya vegetationen på den här skyddszonen så vill lantbrukaren få in lite mera örter där och få lite förbättringar för mångfalden på det viset. Sammantaget tycker jag ganska mycket åtgärder som man vill göra. Sen har jag såklart gjort det sedvanliga då, skrivit ett rådgivningsbrev och skickat ut och lagrat in i administrativa systemet som sagt. Och sen ingår det ju också som Petter sa att man ska göra ett uppföljande samtal med lantbrukaren en tid efteråt för att höra hur det här har tagits emot och vad som kan vara på gång. Och det har jag gjort på de här 5 gårdarna och det har varit positivt skulle jag säga för båda parter. Flera lantbrukare som sa att det var ju roligt att du ringde och hörde av dig, prata mer om det här. Och väldigt positivt för mig att få höra att de verkligen tänker genomföra mycket åtgärder. Är det några citat som jag fick då? Vi tänker nog genomföra allt, säger en. Nästa här, han börjar liksom gå igenom åtgärdsplanen och ja, den åtgärden är gjord och den åtgärden ligger i planen och så vidare. En som sa att det här blev en knuff att genomföra sånt som man har tänkt på. Eller det här känns bra att göra de här sakerna. Bra gentemot konsumenter, kunna visa upp bra saker som svensk lantbruk gör.
Någon som inte var så positiv och tyckte att det ser ofärdigt ut med den här oplöjda vallremsan. Men det hindrar ju inget. Jag gjorde de här uppföljande samtalen kanske i något fall onödigt tidigt. Jag var faktiskt ute på gården, jag tror det var dagen efter att de hade fått rådgivningsbrevet som man hade skickat ut. Och det blev ju onödigt snabbt. Och i något fall har jag dröjt för länge. Det hade nog varit, gick nog 2-3 månader innan det här uppföljande samtalet blev av. Och det kändes som lite för lång tid. Så ett par 3 veckor efter att rådgivningsbrevet har kommit ut, vilket heller inte bör dröja särskilt lång tid ju. Ett par 3 veckor kan nog vara lagom där. Sen känner jag att det kanske också skulle vara läge med en påminnelse till lantbrukaren om vad vi har pratat om och vilka åtgärder som planerades, säg 6-12 månader efter besöket. Det här är ju åtgärder som ligger utanför de ordinarie rutinerna, hör inte till, kanske till de ordinarie brukningsmetoderna eller brukningsåtgärderna som man ska göra, och då kan det nog behövas en påminnelse. Jag tänker kanske inte i första hand på det här med blomstrimmer som man ska se in nu. Jag tror att det kommer vara mycket prat om det ändå inom projekt Hela Sverige blommar och hela Västra Götaland blommar och så vidare. Men en hel del andra åtgärder som verkligen ligger utanför de ordinarie arbetsuppgifterna som man har i sin växtodling, de skulle nog behövas en påminnelse. Men just blomstrimlarna skulle jag vilja återkomma till. Även om det blir mycket prat om dem, så är det vet vi från alla samtal vi har haft med lantbrukare och diskussioner om att få till blomstrimmer under årens lopp, att det är något som verkligen måste planeras så att allting är klart före vårbruket börjar. Att utsädet finns på plats, man vet var det ska göras, man vet vilken såmaskin, vilken traktor, vilken förare som ska göra det här och när det ska göras. Annars är det lätt att man missar det och så går det några veckor och så blir det för sent. Likadant med lärkrutorna, det hör man ju ofta. Alltså det skulle behövas någon sorts påminnelse i växtodlingsprogrammet, höll jag på att säga, i styrfilerna till såmaskin eller någonting. Det är himla lätt att traktorföraren glömmer av att stänga av utmatningen och göra lärkrutor på lämpliga ställen. Nåväl, hur går vi vidare då med upphandling och liknande? Vi gjorde så i höstas från vår länsstyrelse att vi öppnade upp för de som hade avtal om grepparrådgivning så att de fick göra den här modulen under pågående avtalsperiod. Och det var 3 företag som nappade på det. Och nu just i dagarna så slutför vi upphandling, hoppas jag, inför det här året. Och det är väl, om jag inte såg fel, 4 företag som är på gång att få avtal om att utföra den här rådgivningen under detta året. I Västra Götalands län alltså. Viktigt är ju också då hur vi marknadsför och får ut det till rätt områden. Och det är en enkel marknadsföring är ju att vi grepparrådgivare efter varje avslutat besök när vi uppdaterar rådgivningsplanerna ser till att få in den här modulen i rådgivningsplaner i rätt områden och till rätt lantbrukare så att säga. Peter visade på olika marknadsföring som görs centralt. Vi har marknadsfört modulen i vår tidning Jordbiten som går till lantbrukare. Och viktigt är, tycker jag, att marknadsföra det på aktiviteter när vi träffar lantbrukare. Och prata om vilka åtgärder som finns och vad man kan uppnå med en bättre pollinering, fler predatorer på bladlöss annat. Att det är som lantbrukare har man stora möjligheter att göra nytta och för all del också ett stort ansvar. Att det finns både enkla åtgärder och svåra mer avancerade. Och marknadsför gärna att en åtgärd kan göra flera nyttor. Både för mångfald och miljö, för tillgänglighet och för vattenmiljö också kanske. Och marknadsföra att greppa näringen kan ge goda råd. Och vi får inte vara blyga. Jag är inte blyg och jag är inte rädd för att fråga lantbrukare jag träffar. Vad ska du göra för att få mer blommande växter på gården? Det var det jag hade. Tack så mycket. Tack så mycket för det, Jan. Ska vi se om vi får med oss Petter.
Peter igen här också. Där har vi dig och så ska jag komma upp i bild. Så där. Stort tack båda två. Jättespännande. Och jag ser att det har kommit in lite frågor också här. Och ni får gärna fortsätta ställa frågor, ni som tittar i chatten under hela det här frågepasset. Får vi peppra dem så mycket vi kan när vi har dem här, Petter och Jan. Vi har en fråga som är till dig, Petter. Omfattar miljömålet ett rikt odlingslandskap även biologisk mångfald i jorden, alltså markbiologin? Eller är det enbart det som är ovan jord, växter, fåglar och så vidare? Svaret är ja. Miljömålet omfattar även, det är centralt att jordbruksmarkens produktionsförmåga ska bibehållas. Så det gör det definitivt. Men det är absolut så att det är ofta det som är ovanför jorden, fåglar och humlor och sånt och växter som är lite större och färggrannare som får mer uppmärksamhet än hoppskärtar till exempel. Men det kan bli ändring på det. Jättebra, tack för det svaret. Vi hoppar vidare. En till fråga som jag tror är till dig, Petter. Helena undrar om man kan få tillgång till modulen som ideell organisation som värnar och arbetar för att uppfylla målet om, miljömålet om ett rikt odlingslandskap. Du får gärna fylla på, Janne, men jag skulle säga att det går inte, utan det är främst om man är lantbrukare samtidigt så absolut, men inte ideella organisationer utan åkermark. Det är en gräns på att man ska ha 50 hektar åkermark för att komma i fråga för att få ta del av modulen eller rådgivningen. Jag kan säga det också, de är varandra ersättande begrepp, modul och rådgivning, vi använder dem på samma sätt. Men vi har använt modul tidigare mycket, nu försöker vi använda mina rådgivningen. Har du något att fylla på med där, Jan, vilka som kan få rådgivning? Nej, det är precis som du säger, men man kan ju säga att allt underlagsmaterial är ju tillgängligt. Så är det, förstås. Jättebra, hoppas det var svar på frågan där. En annan fråga från Anders, om det blir fler tillfällen med utbildning för rådgivare, i så fall när? Det är nog en fråga till dig också, Petter. Ja, vi planerar för nästa rådgivarkurs i höst, kvartal 4 förmodligen. Men vi kommer att ha och sen så har vi då fortbildningar, webbinarier inom projektet Mångfaldspaletten som också marknadsförde via Greppa näringens kanaler. Sen kommer vi också att ha två stycken fältaktiviteter här under sommaren och vi besöker, eller ja, vi får se om det blir vår eller blir det höst, men där vi besöker gårdar som gör åtgärder. Jättebra. Vi fortsätter med frågorna. Göran undrar, kan rådgivningsinsatsen gå utanför den blocklagda åkermarken och ta upp kringliggande miljöer? Ja, jag kan svara på det också. Du får gärna fylla på, Jan, vad du har för hur du har resonerat när du varit ute. Men det då är det så att om det handlar om små biotoper eller impediment som är i närheten av åkermarken, absolut, det pratar vi jättemycket om här i underlagsmaterialet också. Däremot inte naturbetesmark då, men det är som, och inte skog. Men det är klart, man ska inte vara för sträng, men det är åkermark och det som är i direkt anslutning till åkermark som det fokuserar på. Ja, jag kan absolut. Jag håller med. Och man kan ju lägga till att man kan ju anpassa åtgärder på åkermarken som ligger in mot betesmark. Så att åtgärder på åkermarken förstärker värdena på naturbetesmarken. Och skyddar värdena på naturbetesmarken. Jättebra, tack för det. Per vill veta om ni kan nämna något kort om ersättningsformerna för dessa åtgärder. Då kan man säga att jag såg också att det var en annan fråga. Jag knyter ihop lite grann. Det var en annan fråga om vilka åtgärder som vi föreslår. Det finns ett sådant underlag som visar. Och jag tog upp en av dem. Jag visade på en sån slide i min presentation och det som sagt så finns hela det här underlagsmaterialet med alla åtgärderna finns på Greppas röda sidor. Så det finns tillgängligt där, alla åtgärderna går att komma åt där. Det man ser då och det är att många av de åtgärderna, först ska vi säga att allt är av frivillig karaktär. Lantbrukaren ska välja själv vad som passar på gården. Sen kan man få liksom tips och råd från rådgivaren, men det utgår från lantbrukarens perspektiv. Då. Så att det är frivilligt allting. Sen så är det ju förstås så att när man
väljer att göra åtgärder på åkermark och man ska söka, vill söka ersättning för det, så är det grödkoder man ska använda sig av. Och till grödkoder så är det kopplat vissa villkor. Det kan vara till exempel när man får utföra en viss åtgärd. Det kan vara putsning eller jordbearbetning och sånt. Så det är där en del där att hålla reda på, och det ställer förstås krav på en rådgivare som är ute när man ger råd kring det här. Sen så är det ju så att, och jag tänker du får gärna fylla på här snart, Jan, vilka erfarenheter du har av det där, men det är, man ska, jag har lagt rätt så mycket krut på att åtgärderna ska vara, inte minst jag pratar om det här med blommor på åkermark, att det ska vara så som passar på de här ekologiska fokusarealerna och som kommer att finnas kvar under nästa programperiod, men då kan de ju kallas miljöytor. Så att det blir liksom en övergång, vi kommer kunna flytta över mycket av det vi vet och använder på ekologiska fokusarealer idag till miljöytorna sen i kommande landsbygdsprogram. Det blir lite förändringar, men det mesta blir ju likt skulle jag säga. Vad säger du, Janne? Hur har du pratat om det här när du har varit ute med stöd och ersättningar? Nej, det är precis som du säger. Man får ju också hitta vilka nyttor det gör i företaget, i växtodlingen, en del av de här åtgärderna. Att man gynnar nyttoorganismer som i sin tur gör nytta. Men det är, annars är det inte mycket direkta stöd. Vi hade ju ett helt annat stöd i en period för länge, länge sedan med olika småbiotoper som fick direkta stöd då, men det är borta så länge. Tyvärr finns det vissa regler inom nuvarande stöd som försvårar en del av de här åtgärderna. Vi har jobbat för att de försvårande reglerna ska försvinna till det nya programmet som kommer från nästa år. Vi får se om det blir så till slut. Jättebra. Tack för det båda två. Ja, jag kan skjuta in en till. Jo, bara säga att vi hade angående det här, så hade vi ett webbinarium inom Mångkoppslätten för det är några veckor sedan, där vi berörde vi pratade en timme då om vilka möjligheter som Jordbruksverket ser, alltså vi som har, jag har inte arbetat med åtgärderna, alltså utformningen själv för det kommande landsbygdsprogrammet, men mina kollegor som har gjort det var med och pratade på webbinariet, vilken potential som vi ser för att kunna gynna biologisk mångfald på åkermark. Det är tyvärr, det kan man höra av sig till mig om man vill ha dokumentationen för det. Det finns tyvärr inte inspelat och vi har inte, presentationen ligger inte upplagda, men hör man av sig till mig så personligen via mail då, så kan jag skicka den dokumentationen. Jättebra, har vi rätt ut det också. Vi fortsätter med frågorna och det är fritt fram att ställa i chatten fortsatt. Karin undrar, vilka växter får man så på blomremsorna? Ska de vara godkända av Jordbruksverket? Vill du ta den, Jan? Ja, du kanske har bättre överblick än jag. Ja, då kan jag säga, det beror lite grann på återigen det här med vilken grödkod som man har valt då. Men är det så att man har man väljer till exempel en ekologiska fokus här och en blommande träda, ja, då är det en lista på arter som man får så som är godkända för att så som ekologiskt fokus här och blommande träda. Så det är lite att hålla reda på, absolut. Det tycker jag då att den listan ska vi se över, men den är formulerad så också att de arterna på den listan ska dominera på ytan. Så det finns möjlighet så andra saker, men det är de som, arterna på listan ska dominera. Och då, nu pratar jag fortfarande om ekologiska fokusarealer, blommande träda. Och den här listan, fanns den på Greppas webb också, eller vad sa vi om den? Den ligger under, nej, det gör den inte, utan den ligger på Jordbruksverkets hemsida då, under ekologiska, under på stödsidorna där under ekologiska fokusarealer. Jättebra. Sen kan jag komplicera det hela ytterligare lite grann. Om vi lägger in också att en del av arealen ute i åkerlandskapet är certifierad ekologisk odling, så finns det också där regler kring vissa arter där man ska använda ekologiskt uppfrökat utsäde. Det får man också tänka på, så att man hamnar rätt där. Och då, handlar det ju i första hand om de arterna som också är
ordinarie grödor, som är ordinarie vallgrödor till exempel. Där finns det ofta krav på att det ska vara ett ekologiskt utsäde. Och det kan vi säga där också att under den här programperioden så har inte ekologiska lantbrukare behövt ha ekologiska fokusarealer. Men i nästa programperiod så kommer ekologiska lantbrukare vara tvungna i, vad ska vi säga, i slättbygd. Det här är, och det är, ja, jag säger klart, ekologiska lantbrukare i slättbygd kommer att behöva ha den här typen av miljöytor som konventionella lantbrukare har haft nu då. Men det ingår i Sveriges strategiska plan, det är inte beslutat än, men det är i alla fall förslaget. Jättebra, då har vi rätt ut det också. Vi hoppar vidare med frågorna. Kristina undrar, finns samma typ av rådgivning gentemot andra typer av markägare, exempelvis Naturvårdsverket? Jag tänker bara på exempelvis kommuner och andra urbana markägare. Vem av er vill ta den frågan? Jag kan börja lite från Länsstyrelsen i Västra Götalands län, så finns det bland annat ett pollineringsprojekt där man bedriver rådgivning och information till alla möjliga verksamma med någon sorts inflytande över markanvändning kring åtgärder för att gynna åtgärder som gynnar för pollinerande insekter. Och det handlar om lantbrukare och många, många andra målgrupper också. Man kan ju tillägga också att det finns ju många rådgivningsföretag som erbjuder den typen av rådgivning, men då är det mot betalning. Då. Eller ja, mot... ja, det förstår jag. Ja. Jättebra, tack för det. Anna undrar, vilka åtgärder kan vara relevanta i skogs- och mellanbygd i norra Sverige med små och svårbrukade åkrar? Ja. Det är en bra fråga, och där i dem, då får man gå in på gårdsnivå. Det beror mycket på liksom vilken produktion som det finns. Det som är generellt, det jag skulle säga där, det är att helt enkelt fortsätta med öppet bruk. Att fortsätta ha en variation med både vallar och spannmålsodling. Ofta blir det ju i skogs- och mellanbygd, oavsett var i Sverige man är, så blir det ju ofta vallodling som dominerar. I skogs- och mellanbygd på slätterna så är det spannmål och annan typ av öppen växtodling som dominerar. Båda de här områdena, så blir det när det blir för homogent, inte minst i fältskiktet då, liksom fälthöjd och sånt där, då blir det för mycket av samma på stora arealer. Eller ja, så är det att skapa variation i det som är det viktigaste. Så att utan att känna till förhållanden närmare, så skulle jag väl säga att om möjligt fortsätt med öppet jordbruk. Det vill säga spannmålsodling oftast. Ja, jag skulle fortsätta på samma linje där. Variation även i åtgärderna. Variation i slåttertid på vallarna till exempel. Hitta några ställen där man kan lägga remser där inte vallen skördas lika tidigt. Som är en sak. Jättebra. Vi har tid för lite frågor till. Jag ska se. Helena undrar, var hittar man underlaget till modulen eller rådgivningen? Söker man på de olika organismgrupperna på nätet eller Jordbruksverket? Nej, det gör man inte. Utan man, för att komma åt det här rådgivningsunderlaget, och det är alltså det som, ska vi säga det, att det är ett underlag som vänder sig till rådgivare som ska gå ut och besöka lantbrukarna på gården då. Men det är inga hemligheter i det här, utan det ligger öppet. Men för att komma dit så ska man gå in via Greppa näringens röda sidor, som vi kallar det. Och då istället för att slå in greppa.nu så slår man adm.greppa.nu, och då landar man på den så kallade rådgivningsportalen då. Vi har en portal som vänder sig till lantbrukare som är blå, och det är greppa.nu, och så har vi en som vänder sig till rådgivare, och det är den här adm.greppa.nu. Och där så kan man komma in. Och då finns det alla modulerna, rådgivningarna finns där. Och den här heter 17a, biologisk mångfald i åkerlandskapet. Så där finns det här materialet. Du kanske kan slänga in en länk där i chatten. Det ska jag absolut göra. Så kan vi lotsa vidare de där. Vi fick också någon fråga här. Hur ser prognosen ut? Kommer vi få upp
Kommer vi uppnå uppsatta mål för rådgivningen? Vad säger ni? Om ni får spekulera lite. Ja, jag minns faktiskt inte vad vi har för. Om vi har haft någon målsättning för det här, det har vi säkert. Jag minns inte det, jag ber om ursäkt. Men det jag vet, länen har ju, ni, Janne, ni upphandlar ju ett visst antal. Ni gör ju någon typ av bedömning av hur stort intresset kommer att bli. Jag ska väl säga, vad kan vi säga? Oh, nej, men jag lämnar till dig, Janne, får se. Ja, nej, jag har inte mycket mer att säga än så att vi har ju upphandlat ett visst antal och vi hoppas att de blir utförda. Mm. Jag såg tidigare här, Jenny hade frågat hur många lantbrukare hoppas ni nå med denna rådgivning per år ungefär. Har ni sagt någonting om det? Som sagt så har vi nog gjort, jag kommer inte ihåg, jag borde veta det. Men om man säger så här då så tror jag, ja nu får jag ber om ursäkt om jag minns fel. Men jag tror att det görs, du kanske kan hjälpa mig Jenny, men jag tror att det görs någonstans i storleksordningen. Är det? Hur många rådgivningar görs det per år totalt greppa i Sverige? Något tusental? Några tusental måste det vara. Mm. Spekulerar vi här? Ja. Ja, jag kanske avstår från att gissa. Men ja, jag tror jag väljer för att avstå från att gissa. Det man säger så här, modulen är, den är ny för, vi började med den förra året. I år är första året som vi kör bred upphandling av den. Och som nu kommer finnas tillgänglig för lantbrukarna. Så vi... vi får se. Jag tror att om vi kan nå 100 lantbrukare, 100 rådgivningar i år så är vi nog, så är det en bra början tror jag. Så vi kan säga. Mm. Jag kan komplettera för Länsstyrelsen i Västra Götalands län. Vi har ju som sagt, vi är i slutfasen av en upphandling och att skriva avtal. Och vi har ju också skickat ut om att vi bjuder in till en workshop den 21 april. För de rådgivare och rådgivningsföretag som ska jobba med greppa näringen generellt och även med annan rådgivning. Där vi ska diskutera hur vi ska få fart ytterligare på rådgivningen och hur vi ska uppnå målen. Det kommer mer information om den workshopen inom kort. Mm. Jättebra, då får vi faktiskt börja runda av med den här lilla frågestunden. Men vi kommer som sagt alldeles strax öppna upp också för... i det här eftersnacket som vi ska testa idag. Men ni som tittar ska också få upp en fråga här på skärmen som jag vill att ni svarar på. Och när den är klar, när ni har svarat på den så kommer rutan att försvinna också. Det är lite om vad ni tyckte om det här webbinariet och så får ni väldigt gärna skriva en kommentar i chatten också om med lite mer fria ordalag eller om ni vill tipsa om vad vi ska ha i våra kommande webbinarier eller sådär. Då säger jag stort tack till er, Petter och Jan, för att ni kom till det här webbinariet. Själva. Tack så mycket.